Kopit, Mark Overmars. Winterberg. Nu ut mot Dixon, en svår boll hinner han göra. Passning till Vieira. Petit. Och Kanu. Men inte någon typisk spjutspets. Nej, men han brukar faktiskt ligga betydligt högre upp i planen när man har gjort den här matchen. Gjorde tre mål mot Chelsea på en kvart. Rosbergs pass bra till Andreas Andersson, och kommer han in, och ja, han gör en dragning, och han gör en dragning till. Oj, gör... vilket mål! 1-1! Och det är rätt gubbe som får göra det. Och vilken passning av Novakovic! Vilken underbar passning, och vilket solonummer! He's back in the game! Jag tycker det har legat lite grann i luften här. Han har spelat fantastiskt bra i så här långt. Och det här är lite pricken ur det. Men det är en underbar passning också. This is not the fucking Premiership. This is the Champions League. Kan Andreas Andersson säga efter sitt misslyckande, kan vi väl kalla det för, i Newcastle. Nu är han igång. Tre mål idag har han gjort mot Malmö FF, mot Örebro, mot Arsenal.